Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad. Och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Heart Gold. Där vi nu är i postgamet. I förra avsnittet tog vi en båt till Kanto-regionen. Och sen tog vi oss hit till Cerulean City. Och nu ska vi fortsätta österut för att kunna fixa problemet på powerplanten. Jag har bokstavligt talat ingen aning om det finns en svensk översättning av powerplant eller inte. Jag kommer seriöst inte på någon just nu. Aerial Ace. Max Potion, fuck. Okej, Aerial Ace är längre åt österut. Fine. Och det som är så bra är att vi kommer äntligen få Aerial Ace. Så nu kommer vi äntligen få en attack som Leaf Bracer kan använda, som faktiskt är en pålitlig attack. För jag menar, Bounce har 85 power, men den har ju också bara 85 accuracy, vilket gör den väldigt opålitlig, samt att den bara har 5 pp har jag för mig. Så jag menar, nej, Aerial Ace är bättre. Plus att Aerial Ace aldrig missar, så det är ännu bättre. Står det Raichu, fine Terra, varför inte? Jag försöker att inte använda Terra så mycket i och med att den är på så många nivåer högre än resten av laget, men ja, det får gå för den här gången. Problemet är att Raichu kan ha Focus Blast. men det gör inget. Jag är snabbare än den i alla fall. Men hade Raichu varit på samma nivå som mig, då hade den varit betydligt snabbare. Yes. Gone. Nej. Nu ska vi se. Fuck, jag vill inte gå i det här gräset. Vänta, har jag en repell? För om jag har en repell så löser det sig. Varför är jag så klantig med kontrollerna idag? Där har vi dig. Gud. För liksom problemet med Kanto-regionen här i postgamet är att Pokémonen här är på samma nivå som de var i Pokémon Red, Blue och Yellow. Yes, fantastiskt. Ah, Dugtrio. Ah, whatever. Ah, jag älskar doften av grillad penis på morgonen. Ah. Det var ju till och med en trerätters. Häxa på nivå 51. Geet. Polywrath. Du måste skoja med mig. Handsome. Whatever. Det är nog det bästa. Ifall. Polywrath är så muskulös. Jag menar, titta på honom. Det jag tycker är synd är att det är inte så mycket skillnad mellan Poliwhirl och Polywrath egentligen. Alltså liksom, det enda skillnaden är att Polywrath ser lite argare ut. Primeape. Vad är du? Femte gymledaren eller? Okej, seriöst. Så ja, i Pokémon Gold, Silver, Crystal, Heart Gold, Soul Silver så finns det 16 gym istället för 8 gym. 8 i Johto-regionen, 8 i Kanto-regionen. Yes. Så, ja. Där har ni lite spännande fakta för dagen. Nu ska vi se, som ni säkert redan visste om. Yes, det är inte alls så att folk här har spelat Gold, Silver och Crystal när de var typ... Hur fan gammal var jag? Typ 8 år eller? Något sånt. Du måste tvunget ha en Gold Duck. YOLO! Fuck. Okej, men den användes en headbutt så ja. YOLO! Yes, äntligen. Nej, jag tror att man kanske skulle haft en wide lens på sin Typhlosion. Kanske. Kom igen, alltså den där fokusblasten dödar inte ens. Seriöst. Kom igen nu Axel, hur jävla svag är du egentligen? Strength. Fucking Gold Duck. Jag minns att jag tog upp det i en annan Let's Play tror jag.
Men det finns ju en viss chans att Golduck och att Psyduck och Golduck byter namn av misstag. Därför att om man tänker på det, Golduck är liksom lite så här guldaktig. Och så Golduck, Golduck, whatever. Och sen så Golduck kan ju då använda några stycken psychic type moves, och den är ju inte guldig, så den hade passat bättre att heta Psyduck. Men så kan det gå ibland. Nej, inte här spänner på, som man brukar säga. Njö. Vad fan är Aerial Ace någonstans? Aha, jag visste väl att det var en tränare, eller? Jag har lite minne av det här spelet ändå, vilket jag borde ha med tanke på att jag nästan precis gjorde ett practice run av det precis innan jag påbörjade Let's Playen. Yes. Onyx. Dags att bli fullständigt bortblåst. Yes. Haha. Död. Help me. Please, mister. Nu ska vi se. Dugtrio. Med Leaf Bracer. Så... Dugtrio ser ju inte alls ut som tre penisar som sticker upp i marken. Och vi kommer använda Gigadrain, så jag antar att vi tar på oss i solglasögonen. Ska suga kuk. Yeah! Nope, jag ångrar ingenting. Jag är alldeles för... Varför? Det där var inte ens kul, men vadå? Jag kunde bara inte låta bli. Furrestore, vad fan är Aerial Ace någonstans? Jag vet att det är här någonstans. Men jag vet inte var. Jag svär att om det där är Aerial Ace så flippar jag ut. Vad fan, jag fick för mig att Aerial Ace var här nere, men tydligen inte. Fan då. Aj. Jag svär, om det är Aerial Ace bakom det där jävla trädet, för panik. Ingenting där. Oh. Jag tror att jag får komma tillbaka hit med min Farfetched, så att vi kan få tag på de föremålen som ligger där, för nu... Oh. Man börjar ju bli lite såhär, tjo, tänk om det är Aerial Ace bakom något av dem där. För jag vill verkligen ha den attacken. För att det är liksom det bästa Leaf Bracer kan få just nu. Så jag menar, ja. Wow. Den där Gigadrainen var riktad rakt mellan benen på den här Gravelen. Jippi. Fantastiskt. Ibland alltså. Jesus, har du bara en massa Gravelers eller? Jag undrar om han här bara har Gravelers, yes. Han har bara Gravelers. Som jag sa när jag var liten. Ja, jag sa bokstavligt talat Graveller. Men det är ju Graveler. Men det var ju för att jag inte kunde engelska när jag var pytteliten. Men fun story, jag lärde mig engelska genom att spela Pokémon Blue. För att varje gång jag såg en mening så gick jag till mamma och frågade: vad betyder det här? Och så svarade hon, och så lärde jag mig vad det betyder. Memento, aldrig i livet. Så Memento är en speciell attack. Den gör så att användaren förlorar all sin HP och svimmar. Men motståndarens attack och special attack sjunker med 2 steg, tror jag det. Så ja, det är verkligen en sån attack man verkligen bara använder i nödfall. I absolut en nödfall. Ventus kan få lite action, varför inte? Det är fortfarande lika roligt att se en stor jävla ho-ho bakom en. Okej. Okay. Oh, yes. Dit gick vi ner innan. Okej. Okay.
Jag ska hämta min Farfetch'd. Och just det, här är... Här är Wild Pokémon Black. Här är Kanto Wild Pokémon Battle Theme. Yes, fantastiskt. Och just det, min Repel tog ju slut. Sötan också. Route 10, okej. Okay. Det är verkligen dags att hämta ut min Farfetch'd. Så att vi kan använda Cut. Cut. Där har vi dig. Bara Felicia. Så. Yes. Cut och så vidare. Det kan vara bra att ha ibland. Okej, okay, Repel var det ju. Det lär jag vara. Yes, det där var totalt onödigt, men jag tänkte inte på det bara. Oh my god, det dröjer så lång tid att klippa ett jävla träd. Ah. Light clay. Gör så att reflect och light screen varar längre. Har jag för mig, om jag minns rätt. Jag hoppas jag minns rätt. Yes. Okej, var såg jag det där andra stället med ett jävla trä? Ja, just det här. Alltså jag vet att man får area lace här. Jag vet att man får det. Nej, vänta lite. Jag tror jag tänker på Fire Red och Leaf Green. Ha. Japp, jag tänker på Fire Red och Leaf Green. Det var inget falskt alarm. Vi kommer inte alls att hitta Area Lace här. Men istället kommer vi hitta TM91 Flash Cannon. Vilket är en Steel-type attack. Som är ganska kraftfull. Och den är special. Men vad fan? Okej, okay, jag blandade ihop Heart Gold med Fire Red och Leaf Green. Så man hittar inte alls det Area Lace här. Shit. Och hej, en Skiploom. Du hade kunnat ha en Jumpluff. Men nej då, Skiploom funkar la. Sacred Fire. Snacka om overkill på riktigt alltså. TM40. Area Lace. Jag vet inte varför Area Lace är så jävla svårt att stava till. The fuck. Oh my god. Really? Fucking really? Okej, okay. TM40. En Skiploom till. Okej. Okay. Serbi.net itemdex TM40. För att nu förvirrade jag mig själv jättemycket. I och med att jag blandade ihop det här spelet med Fire Red och Leaf Green. Yes. Ha? Huh? Nej, just det. Det var inte. Ja just det, Fire Red Leaf Green Route 9. Vad fan är det? Ah. Jippie. Nu vet jag vad den är. Så det kommer dröja ganska lång tid innan vi kan få tag på TM40 Area Lace, tyvärr. Vilket suger, för jag ville verkligen ha det. Nu liksom. Med detsamma. Men nej, vi kommer få vänta aslänge. Så Bounce får helt enkelt option funka så länge. Nåväl. Jag menar, Bounce är kraftfull, men det är just det att den kan missa och att den har så få PP som gör det störigt. Wait. Ho-oh, du är i vägen. Fuck, jag sprang för långt. Okej, okay, ingenting där. Ingenting där. Ingenting där. Nothing. Nothing at all. Du. Så här är vi nu. Kanto Power Plant. Yes. Du. Så att man behöver göra och prata med den där snubben. Sen när man försöker gå tillbaka. Boing. Ringer det i Polations telefon. Han går och pratar med någon. Om att det är en skum snubbe i Cerulean City. Yes, och han hänger kring gymmet. Och vad måste vi göra? Jo, vi är ju hjälten i spelet, så vi måste ju självklart undersöka vem den här mystiska figuren är. Yes. Spread my wings and fly away.
Ah, Cerulean City-musiken är bra. Bump. Jag älskar den här. Han här är typ min favorit. Oops, I'm so sorry. You're not hurt, okay? I'm very busy. No time talking with you. Not good for me if seen by somebody. Oh no, you've seen me already. I make a bigger mistake. Hey you, forget you see me, okay? You seen, heard, known, nothing. Okay, bye. Bye bye agogo. Ah, jag älskar honom. Fantastiskt. De la verkligen in en Team Rocket Grunt som pratar med någon form av utländsk brytning. Yes. Synd att man inte har voice actors i det här spelet, lol. Han är här på Nugget Bridge. Och han avbryter deras samlag och kommer iväg. Så nu måste vi besegra honom helt enkelt. Oh my god vad han pratar mycket. Oh my god. Battle begin we do. Yes. Ahara! Så Team Rocket Grunt, Golbat. Nice. På nivå 39. Medan vi har en stor jävla ho-ho, så ja. Död. Förhoppningsvis i alla fall. Jag hade blivit så besviken om den där Thunderbolten inte hade dödat. Aj! No, no, no! Believe it, I can't. Strong very much be you. Okej, det är skitjobbigt att läsa när orden är i fel ordning. Försök själva, det är asvårt. Okej, tell your mind secret will I. Machine parts still by me. Hide it in the gym of the Cerulean. Det är helt jävla omöjligt att läsa det när det när orden kommer i fel ordning. Near inflatable tube put I did. Look for you, Matt. But you forget me not. Beat you for sure, will Team Rocket. Come from Yoto, will they? Mine allies, yes. Will revenge they have. Dot, dot, dot. You say what? Team Rocket bye bye agogo? Broken up, it says you. Oh my god, vad jobbigt det här är att läsa. Oh no, should I do what now on from me? Okay. In my country, go home. Make Team Rocket, I will. Goodbye, so long. Och det intressanta med den här Team Rocket Grunten, det är att i Pokémon Black och White så kan man faktiskt träffa honom igen. Yes. Han har bosatt sig i han har bosatt sig i Unova och han bor i vad heter den där staden nu igen? Vänta, låt mig tänka. Driftvale, Mistralton, Icarus. Ah, just det. Han bor i Icarus City. Yes, ni vet den där stan där gymledaren Bryson är som använder Ice Types. Och där när det är vinter så kan man gå till ställen man inte kan gå till annars. Yes, det är där han bor. Och man kan bara besöka honom på vintern. För annars går det inte att komma upp till hans hus. Det måste vara snö överallt. Men japp, han har bosatt sig där och skaffat en familj. Han har fru och ett barn. Och så säger barnet, pappa brukade ha ett coolt jobb. Yes, för att vara en del av maffian är ju så coolt. Ja. Åh, jag är ju dum i huvudet på Well. Så går det när man babblar på för mycket. Man glömmer grejer. Yes. Jag tog aldrig den där maskindelen från gymmet. Nice. Well. Nåväl. Gjort är gjort. Nej. Tänk vad jobbigt det hade varit om man kunde möta Pokémon här. Boing. Kom igen, Inflatable Tubes. Vad fan? Where art thou? Jag vet att du är här någonstans. Where the
fuck? Ha. Wait. Vad fan händer? Hello? Alltså, vad händer? Ah, hjälp. Där är den. Oh my god, äntligen. Machine part, nice. Så nu har vi den, äntligen. Ni får ursäkta att jag fuckade upp lite där, men det är sånt som händer ibland. Kom igen min trogna ho-ho. Tillbaka till powerplanten. Oh my god. Alltså jag... Nej. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Det finns ingenting att säga om det här. Han sa att maskindelen låg där. Och jag i princip totalt ignorerade honom och bara gick tillbaka till powerplanten. Wow. Ah, jag vet. Ni satt där vid era skärmar och skrek på mig att jag glömde den, men... Nej. Det är sånt som händer ibland, alltså... Jag skyller på den mänskliga faktorn. Yes. Särskilt eftersom jag är speedad på monster. Så är det nog extra lätt. Bara babbla på och missa någonting. Yes. Superrebell. Men se, det dröjer inte så lång tid att ta sig tillbaka hit, så det är ingen fara. Alltså seriöst, Ho-Ho är nästan lika stor som den här byggnaden. Wow. Och jag har honom igen. Instängd i en liten boll. Yes, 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 indeed, quite. Brrr. Och nu får vi charge beam. TM57, charge beam, yes. Yes, charge beam som jag inte kommer använda överhuvudtaget. Nice. Men det viktiga är att strömmen är tillbaka i kantoregionen igen. Och nu när strömmen är tillbaka, så first order of business är att åka tillbaka till Saffron City. Oh. My nose! Och då undrar ni kanske vad vi ska göra här i Saffron City först. Jo, nu när strömmen är tillbaka så kan vi göra en side quest som gör det lättare för oss att pendla mellan Kanto och Jota-regionen. Mm, yes. Hello. Så där är copycat. Hon härmar alla. Och hon har tappat bort sin Clefairy-docka, så vi måste hitta den. This Pokédoll looks just like the real thing. Ah, it moved! It's a real Bayonet! Som kommer äta upp dig. Okej. Så vi måste hitta hennes Clefairy-docka. Vilket inte är så jävla svårt. Och var befinner sig denna Clefairy-docka, undrar ni? Jo, den befinner sig i Vermilion City. Och kom ihåg, ni måste ha fixat powerplant-problemet innan ni kan göra den här sidequesten. Har ni inte fixat det så kan ni inte göra det. Så ja. Och Clefairy-dockan befinner sig här inne i Pokémon Fan Club. Och den här snubben har dockan. I love Clefairy, but I could never catch one. So I'm making do with a Pokédoll that I found. What? The girl who lost this Pokédoll is sad? Okay, could you take this Pokédoll back to the poor little girl? I'll befriend a real Clefairy on my own one day. Robin obtained the lost item. Robin put the lost item in the key item. Okay, så nu har vi dockan. Så nu... Oh shit, tjena Steven. Hur är läget? Hi. My name is Steven, the champion from the Hoenn region. Have we met before? Nej, inte exakt vi, men jag har ju gjort en Let's Play of Emerald, så där träffades vi lite som hastigast. That's not possible. All the trainers I have battled seem to have the same look, anyway. Ja, de är liksom huvudkaraktärerna i spelet, så ja. Såklart att de har samma look. Especially the ones who gave me tough battles. By the way, have you heard of a Pokémon called Latias? I am investigating why Latias, a Pokémon from Hoenn, decided to leave Hoenn to come here. Latias is a Pokémon that has a lot to do with Soul Dew, a gem-like orb. Considering the fact that Latias is now in Kanto, it is possible to assume that this has to do with the Soul Dew.
Do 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 do. Lol. Latias is a Pokemon that travels a great distance. It'll be difficult to find without any machine to track it with. But any trainer will be drawn to it, won't they? I must go. May our journeys cross again. Bye, Steven. You're my bae. Okej, i alla fall. Så det var Steven Stone, mästaren ifrån Ruby och Sapphire. Och den svåraste boss, den svåraste postgame-bossen i Emerald. Fan, jag glömde bort namnet. Han är ju också mästaren i Omega Ruby och Alpha Sapphire. Så yes. Men, nu när vi har dockan, så förutom att träffa på Steven och höra om Latias, respektive Latios, som du spelar Soul Silver, så kan vi nu gå och ge dockan till Copycat, och hon kommer ge oss något speciellt. Vi får ett pass som gör att vi kan åka tåg ifrån Saffron City till Goldenrod City. Fuck. Oh my god. Shut the fuck up. Okej. Så nu kan vi ta tåget mellan Kanto och Johto när vi vill. Vilket är sjukt smidigt. Jättesmidigt. Nästa grej vi ska göra dock är att ta oss till Lavender Town. För att det var ju en Snorlax som låg och sov och var jävligt i vägen. Och vi behöver ju en Pokéflute för att kunna väcka den. Men i det här spelet så får man en radiokanal som spelar Pokéflute-musiken istället. Och det som är bra med att vi går åt detta hållet är att vi kan göra lite så. Fuck, se mig inte. Okej, bra. För stunden undviker jag tränarna. Vi kommer komma tillbaka till dem lite senare. Men för stunden. Repel time. Yes. Jag vill inte möta Pokémon på typ nivå 15. Det känns så onödigt. Så det var ju bra att jag behöll Farfetched för stunden. Okej, en tränare vi måste möta, men det är inte så farligt. Ja, just det, ja. Trainer Battle Theme är ju en remix av Trainer Battle Theme från Red, Blue och Yellow. Yes. En Growlithe på nivå 45. Du hade kunnat ha en Arcanine, men nej. Han har väl inte hittat en Firestone då, antar jag. Lol, det suger. Yes, fantastiskt. En Growlithe på nivå 45. Yes. Wow. Den gav mig inte ens mycket experience. Den gav mig pyttelite. Ja just det, jag håller ju i Amulet Coin. Det är därför jag får så jävla mycket cash. Här är Lavender Town som inte alls är lika läskigt i det här spelet överhuvudtaget. Okej. Så Pokémon Tower har blivit ombyggt till ett radiotorn istället. Och pratar vi med den här snubben så har han hört att det var vi som fixade problemet på powerplanten. Så the Pokégear has been upgraded, så nu kan vi lyssna på fler radiokanaler i Kanto-regionen. Bland annat Pokéflute-musiken. Så, om vi går över till Pokégear, radio, så ska vi bara hitta Pokéfluten. Jag tror den är här uppe någonstans. Där är den. Och liksom, sen när man väl har den här radiokanalen aktiverad, så är det bara att prata med Snorlaxen så vaknar den och attackerar dig. Yes. Blö. Så nu ska vi tänka. Jag har fått passet. Jag har fått radiokanalerna. Ah! En sista sak vi ska göra innan vi avslutar dagens avsnitt är faktiskt att åka tillbaka till... Nej, vi kan åka till Cerulean. Åka och åka, men ändå. Down. Och nu när vi har fixat problemet med powerplanten så kan vi faktiskt gå ner i tunneln som är här. Yes. Har du något att säga? Nope.
Du däremot har något. That's a rage candy. Så det här är snubben man ger sin rage candy bar till. Yes. Och nu får jag TM64. Och om jag minns rätt så är det explosion. Japp. TikTok, TikTok, TikTok. Kaboom! Japp, den innehåller definitivt explosion. Men för säkerhets skull ska jag kolla. Japp, TM64 explosion. 250 base power. Och 100 accuracy. Men tyvärr så svimmar användaren. Så ja. Plus att jag har ingen jag vill lära det till i alla fall. Så det spelar ingen roll. Och det är ingen här att prata med. Okej, så i nästa avsnitt ska vi väcka den där jävla Snorlaxen som är i vägen. Så vi ses då. Det här är Gladus Ur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.